Jag heter Ingvar Holmberg. Som många andra människor har jag många olika intressen och många olika roller i olika delar av mitt liv. Här vill jag visa poeten Ingvar Holmberg och presentera en hel del dikter som jag har skrivit under livets gång. Pianot. En solig försommardag. Syrener och äppelblom. Blommande oxlar och rönnar. 100 sorters grönt i markerna. Jag öppnar ytterdörren på vid gavel. Sätter mig på pianopallen och släpper ut pianot i eftermiddagssolen. Detta sommarens instrument smyger sig ut genom öppna fönster, springer ut genom den öppna ytterdörren. Sångerna jag trodde jag glömt spelar sig själva, rinner ut genom fingrarna, genom pianot, ut i sommaren. Oxlarnas tid och oxlarnas stad. Aldrig förr har jag upplevt oxlarnas tid som i år och här. Långa rader av träd, alldeles översållade av vitt. I ganska många år har jag haft ögon känsliga för grönt och lyckliga över björkar, bokar och ekar och så de gröna häggarna, syrenerna, oxlarna, rönnarna och kastanjerna med vitt, lila och vitt igen. Också i Vetlanda och andra städer njöt jag av oxlarna här och där. Men i år och här i Norrköping är det som om oxlarna har tagit över stan. Oxelkongress överallt. Vi har alltid haft stadsdelen Oxelbergen, men just nu får vi nog säga att vi bor i Oxelstaden. Visst njuter jag av syrenerna också. Deras färg och doft kommer ifatt mig på cykeln. Och kastanjernas vita ljusstakar lyser i den sena skymningen. Varje träd en levande katedral. Men just nu är det oxlarnas tid och oxlarnas stad. En glädjechock av gult. En glädjechock av gult möter mina ögon på bilturen i början av juni. Ryssgubbarnas skog på vägrenarna till den fyrfiliga vägen får mig att vänta tålmodigt tills jag får köra ut i min fil. Rapsen längs de östgötska vägarna är som en vitamininjektion för blicken. Jag kommer på mig med att köra bil som om det vore en gudstjänst med glädje och omsorg. Också golfrundan vid målet går bättre än på länge. Tack Herre för himmelsgula dagar.